14 och 30. Varmt välkomna till det här barnsnacket. Idag så har vi den stora, stora förmånen att få ha Lisette Paulton Selling hos oss. Och det känns jätteroligt. Varmt välkommen, Lisette. Tack så mycket. Det är jätteskoj att jag får vara med. Det känns värdefullt för mig. Ja. Och jätteroligt att höra. Och du har ju ett förflutet inom både, jag brukar säga, glitter och glamour och artisteri. Men också nu en lång, lång erfarenhet att arbeta med digitala verktyg. Du är utvecklingsledare inom Solna stad. Mm. Och du är också utbildad lågstadielärare och mellanstadielärare. Och du är ju helt fenomenal, för jag har fått förmånen att ha tagit del av en del av dina presentationer och de här digitala lösningarna för just undervisning som du har gjort. Och det är fantastiskt. Så ikväll, den här 1,5 timman, fram till klockan 8 ungefär, så kommer vi få lyssna till dina bästa tips när det gäller differentierat lärande, har jag förstått att det kallas, men också inkluderat lärande, kan jag tänka mig. Och då särskilt eftersom vi i barn tänker då barnperspektiv och de barnen, eleverna som har NPF-diagnoser. Och då har jag förstått att just digitala verktyg kan vara oerhört effektiva för att få med alla i undervisningen, även dem. Som kanske då har svårt att sitta still, eller någon kanske, det kan ju vara att man har svårt att läsa, eller, och då finns det så mycket olika jättehäftiga digitala verktyg. Så det ska vi prata om. Men innan vi kommer dit så tänkte jag ändå kort bara berätta om hur det kommer sig att faktiskt jag bjöd in dig hit. Och då är det så här att du och jag gick på Spånga gymnasium, djurplugget för en del. Och hade 3 år tillsammans på, då heter det samhällsvetenskapligt program. Där lärde vi känna varandra. Och så gick åren och vi fick kontakt på Instagram. Men hör och häpna, en dag, och ni som har följt Operation Rädda Kejan, det som hände med den lilla 3-åriga pojken som vi hade familjens placerad hos oss, jag och min make. Det som har hänt då med honom under hösten var en utmaning för oss som familj och för mig som familjens mamma och mamma. Och en dag så står jag i köket, och under den här perioden så ringde det mycket människor som var fantastiska och ville hjälpa till och så vidare. Och ibland så kände jag att nej, nu var det något nummer som jag inte kände igen. Och jag, men ska jag svara? Jo, men jag tänker att jag svarar. Och så svarar jag och så hör jag din röst. Säg hej Susie, det här är Lisette Paulson, som du då hette idag, Lisette Paulson Selling. Och det var så otroligt stort för mig att du tog luren och gick från ord till handling. För du hade sett då på Insta liksom vad som hade hänt. Och sen har du och din make också, Peter, verkligen stöttat mig. Men också på håll, min make som har vetat om att vi har haft kontakt. Och vi har kunnat dela den traumatiska händelsen som det var för oss. Ni har ju också haft i ert liv gått igenom tuffa saker som du kanske kommer röra lite kort vid bara här idag. Men när jag då sen förstod att du jobbar med det du gör, då tänkte jag att det här är perfekt för barnsnack. Våra barn kallar jag dem för världens alla barn, det är liksom våra barn. Du hjälper barn att liksom hänga med, och vi vet att barn som klarar sig bra i skolan, de klarar sig sen också mycket bättre ut i samhället. Så det var därför jag kände att nu bjuder jag in dig. Och sen är du så himla fin människa. Så att jag är jätteglad att hälsa dig välkommen. Tack så mycket, Susanne. Tack. Och då vill jag ändå börja med att säga så här. Att jag tänkte då när du och jag pratade. För när du och jag kände varandra, då var ju du
du kom från Adolf Fredrik och du hade ju artisteriet och du sjöng och din röst klingade överallt. Och du gick ju sen, har ju en fantastisk bakgrund som artist. Och sen tänkte jag, och sen utbildade du dig till låg- och mellanstadielärare. Kan du berätta om, vad var det som gjorde att du... Ja. Nej, men jag har alltid, även om jag alltid hållit på med musik och teater och haft ett stort intresse för det och hållit på med det mycket i min familj och så har jag liksom alltid någonstans sagt att när jag blir stor ska jag bli fröken. För jag har alltid, liksom, jag har alltid tyckt om att vara med barn, jag tycker om att se barn utvecklas och jag har varit med i jättemånga barnföreställningar och sådana saker. Så att jag tycker att det finns så mycket kraft i det här med barn och jobba med barn så att jag... alltid sagt att när jag blir stor ska jag bli, då ska jag bli fröken. Sen har jag haft förmånen att få jobba på scen och i olika studios och jag har fått resor över hela världen på turnéer och sånt. Och jobbat egentligen med min hobby. Men någonstans hela tiden så har det liksom skvalpat tillbaka att någon gång när jag blir stor, då ska jag bli fröken. Sen var vi faktiskt i Thailand 2004 när tsunamin brakade lös och där med hela min familj, både mina barn och min man och mina föräldrar och min bror. Och det var förfärligt och vi lyckades få tillbaka våra tre barn och vi lyckades rädda oss själva ur det här fruktansvärda. Sen förlorade vi vänner och vänners barn och sådana saker så det var en jättetuff period. Och när jag stod där nere på den här stranden och hade fått tillbaka mina barn, då kände jag att jag kan inte bli större än så här. Nej. Nu är jag tillräckligt stor, nu är det dags liksom. Och då hade jag en anställning på en teater. Så att jag fullföljde det, men sen bestämde jag för att nej, nu ska jag börja plugga. Mm. Och då sökte jag till lärarhögskolan. Jag blir SO och svensk lärare för jag tycker om att skriva, jag tycker om det här med samhället och hur man kan ta hand om varandra, alltså hela det här det tänket, samhällsvetare ja. Helt enkelt. Ja, just det. Jag kom inte in på lärarhögskolan för att jag hade ett underkänt betyg i matematik, vilket jag inte ens hade reflekterat över för när vi tog studenten Susanne, så var jag sjöng och jag spelade teater och jag skulle hålla på med det och jag var helt insatt på det. Så att jag hade typ inte ens reflekterat över att jag hade ett underkänt i matematik. Och det blev ju såklart, fick jag ju tänka om. Jag var ju tvungen att söka till komvux. Jag var 38 år, var helt förkrossad efter det vi hade varit med om. Ganska trasig. Trasig liksom hela jag. Hela familjen var ju liksom, vi hade räddats ifrån det här men vi hade sådana minnen och vi hade trauma. Helt enkelt. Så att jag började plugga på komvux tillsammans med alla 19-åringar som skulle läsa upp sina betyg. Jättetufft var det. Men jag fick en sån fantastisk äldre man som mattelärare som började förklara saker för mig och jag började förstå samband som jag aldrig hade gjort innan. Så att jag läste faktiskt in 3 års matematik på 4 månader. Jag var så fascinerad och jag fick sån hjälp av honom och då insåg jag att får man bara rätt hjälp? Alltså det är där det liksom ofta brister. Man har kanske matematiklärare som inte förstår vad man inte förstår. Men exakt. Han förstod vad jag inte förstod. Mm. Så att jag läste in den här matten och bestämde mig för att bli mattelärare. Va? Jag tänkte, ja, det visste inte jag. Är det någonting som jag liksom ändå kan göra någonting bra av så är det ju att jag själv har känt att jag inte kan matte och förstått hur man liksom att man måste försöka se det från olika perspektiv och så då läste jag faktiskt till mattelärare och sen har jag läst andra ämnen också så att, men det var det som var liksom hela grunden till att jag började plugga och började sen att jobba. Ja. Jag känner att jag har så mycket, jag har haft så mycket musik och teater och sånt i mig så att jag har känt också att det här kan jag liksom använda i min undervisning. Jag kan jag skriver ju låtar och jag hittar på olika saker och gör filmer och såna saker och det här kreativa har jag verkligen fått använda i min undervisning så det är liksom jag har alltid drömt någonstans om fast jag har fått jobba med min hobby att få vara jobba med barn men det blev faktiskt verklighet när jag stod på den där stranden i Thailand och fick liksom livet tillbaka. Då bestämde jag mig för att nu är det dags. Liksom, så. Jag tänker så här att jag tycker det är en sån otroligt fin formulering. Lisa, när du säger att du stod där och sen när du säger att jag kan inte bli större än så här. Nej. Eftersom du hade sagt till dig själv att när jag blir stor ska jag göra det här.
Och då tänker jag att ibland är livet väldigt tydligt med att det är dags att gå vidare. Mm. Och det är någonting, tror jag, det ni var med om, du och din familj och vänner och så, det är någonting som är helt obegripligt. Och jag vet att det har du och jag pratat om när det gäller det här med trauman och så, att man, man kan förstå, för man har själv varit i en traumatisk händelse, men det är omöjligt att förstå. Men du valde ju, och din familj också, har jag förstått, att, att vända det här till någonting väldigt positivt. Och att, att jag tror att det kommer en ödmjukhet med det, eventuellt, tänker jag. Man vet liksom att, att livet kan ställas på sin spets på en sekund. Och det, det som inte kan hända, det kan hända. Och det får man inte, jag tror inte att man kan gå omkring och vara rädd för de sakerna. Men jag tror att man måste, att man liksom får någon slags, jag får en beredskap med mig. Som gör att jag liksom försöker tänka hur det skulle kunna bli. Och hur kan vi göra det bättre? Och hur kan vi se det? Måste se det fina också i saker som händer. Att försöka uppskatta det man har, tror jag också. När du då sen faktiskt, och jag vi måste ändå säga, jag ler när jag hör dig när du berättar om matematiken, underkänd matte. Ja, jag känner igen det då, för det var jag också. Och då tänker jag att jag pluggade också upp mina betyg. Och det, då tänker jag att precis det här som du säger, och det är också någonting som blir temat idag här, att faktiskt en lärare, en person förstår vad man inte förstår och kan anpassa då. Och på vilket sätt, undrar jag då, när, om du ser under dina år som låg- och mellanstadielärare och nu när du arbetar med digitala verktyg som utvecklingsledare i Solna stad, vad är det som du tycker är speciellt bra med det här, just när vi tänker på barn, elever då ska jag säga, som har kanske lite utmaningar som är NPF-diagnos, om vi nu säger det som Nej, men det som är bra med det digitala, det är att man liksom kan anpassa undervisningen på ett helt fenomenalt sätt med det digitala. Om man vet att de här digitala verktygen finns. Jag kan visa lite. Jag har förberett en liten presentation som jag kan visa här. Hur man kan tänka. Ska vi se. Så, och så ska jag dela här. Med ljud också. Ska jag, för jag vet att du är faktiskt helt novis här. Alltså att, på Zoom. Ja, då ska vi sluta dela. Ska vi dela om här så att jag får med ljud. Yes. Dela. Och så delar vi så här. Ser ni nu? Ja. Nu ser vi. Ja, för när man jobbar med digitala verktyg så är det ett fantastiskt stöd. Både på förskolan och i skolan. Och det kan faktiskt göra stor skillnad. Vi ska se om jag kommer vidare i den här presentationen. Det verkar som att den har hängt sig lite här nu. Ska vi se. Okej, då får vi, då kan vi sluta dela om det går. Ska vi se. Vi ska se om det funkar. Nu ska vi se. Nu funkade det. Jo, när man pratar om digitala verktyg så brukar man, så blir många föräldrar så, ska man sitta med iPads nu och jobba, och det jobbar så mycket skärmtid och sånt. Men det viktiga med digitala verktyg är att man jobbar på rätt sätt och att det finns liksom ett syfte kring varför vi ska jobba med digitala verktyg. Och det är viktigt att tänka på. Och jag brukar säga att olika är rättvist. Och vad menar jag med det då? Det menar jag liksom att, att det, alla behöver olika saker. Och när barnen så här kommer till skolan eller förskolan på morgonen, så måste man som pedagog tänka att alla behöver inte samma sak. Och att, att, att göra olika för barnen, det är rättvist. För att man behöver olika saker. Exakt, exakt. Och tittar man på läroplanen då, både för förskolan och för skolan, så bygger den på någonting som kallas för sociokulturellt perspektiv. Och vad menar man med det då? Jo, man menar att man lär sig tillsammans, man lär sig i ett sammanhang. Och därför är det så viktigt att när man har de här barnen då som behöver lite extra, att man inte plockar ut dem alltid. Ibland behöver man det, men att de också får finna sitt sammanhang, att man planerar sin undervisning så att det faktiskt passar alla, så att olika blir rättvist. Det handlar om anpassningar, det handlar om inkludering och det handlar om tillgänglighet. Och då brukar jag säga att
När instruktioner och genomgångar och arbetsuppgifter och verktyg är anpassade till elevernas olika förutsättningar så att de får möjlighet att följa med i undervisningen. Det är det som kallas för likvärdig undervisning och det är det som vi strävar efter och jobbar efter. Till exempel om man har dyslexi, jag har jobbat jättemycket med barn som har dyslexi, de kan känna sig så här. Jag vet inte, de känner sig tomma, de känner sig utanför. Det här är ett bildmaterial som jag har hämtat från Brottsoffermyndigheten som jag ska visa sen i slutet. Där det finns jättefina bilder som man kan använda när man jobbar med barnen. Där de kan peka på hur de känner sig. För det är inte alltid de kan förklara det. Så det här ska jag visa sen vad man hittar. Åh, vad bra. Till exempel har neuropsykiatriska funktionsvariationer så finns det också jättebra, det är också ett jättebra sätt att visa hur man känner sig. Och många av vardagens handlingar går helt på rutin. Vi gör dem utan att tänka, det gör vi allihopa så. Mm. Till exempel som att cykla. Det är en sån sak, har man lärt sig att cykla en gång så kan man det. Mm. Men ibland så stöter man på nya problem och då krävs det nya lösningar. Och då använder vi vanligtvis någonting som heter exekutiva funktioner. Det är ett krångligt ord. Men om man ska beskriva det, vad det är då, det är att man har förmåga att inte bli distraherad. Man kan få... Man har lätt att komma igång med saker. Man kan planera. Man har impulskontroll. Och man kan utvärdera information som man får. Och man kan tänka kritiskt. Men när man har svårt med några av de här sakerna. Eller kanske med alla de här sakerna. Mm. Då behöver man hjälp. Och då kan man känna sig så här. Man blir alldeles vild och hoppig och busig. Känner vi en barn som blir så. Eller man blir så här. Man blir alldeles vilsen och osäker. Så man kan bli på olika sätt när man inte förstår de här sakerna. När det inte hamnar på rätt plats. Men man har rätt till hjälp när man känner sig så här. Mm. Man har rätt att få hjälp att planera sin dag till exempel. Och lösa problem har man rätt att få hjälp med. Tidsuppfattningen är otroligt viktig för de här barnen som behöver extra. Och jag ska visa alldeles strax exakt hur man kan jobba på olika sätt med de här sakerna. Arbetsminnet kan man få hjälp med. Hur man ska organisera sig till exempel. Och förmågan att överblicka. Såna saker har de här barnen som jag har jobbat med ofta väldiga problem med. Men det finns jättemånga saker man kan göra för att få hjälp. Jag kan säga så här, det behövs inte heller att man har en diagnos för att ha problem med de här sakerna. Och det finns faktiskt till exempel mina familjemedlemmar saknar mycket av det här när de inte har ätit. Så det kan behövas bara att man inte har fått middag. Så kan man bli liksom, och komma i balans med såna här saker. Mm. Och då finns det tidshjälpmedel som är supereffektiva, framförallt digitala sådana. Jag ska ta fram 3 stycken här så ni ska få se. Som finns som man kan ladda ner iPaden. Till exempel Visual Timer där man kan ställa in och visa nu är det så här kort tid kvar. Eller här att man kan fylla i 5, 10, 15, 20, många minuter så tickar det ner här och låter. Men det där är jättebra. Så det här är bra tips. Och den här, nu ser jag knappen för det är saker för. Men här är en liten snigel som går så man kan ställa in tiden. Nu har vi, om 5 minuter ska vi göra det här. Då går den här snigeln och så ser man, nu är det klart och så ringer det. Och då vet barnen att så här lång tid har jag på mig. Det kan hjälpa jättemycket faktiskt. Om man inte kan föreställa sig då, barn har ju svårt med det, bland vuxna också, att någonting kommer att ta slut. Då kan man känna så här, man vet, man blir osäker. Mm. Och då kan det komma ett uttryck i någonting som ofta skolan kallar för problemskapande beteende. Vilket är ett jättetråkigt ord. Men jag brukar säga så här, man behöver inte säga vad det heter. Man kan visa hur man känner sig. Då kan man bli så här jättearg. Och då är det vår uppgift i skolan att se till att man inte hamnar här. Kanske genom att använda tidshjälpmedel eller andra saker som jag ska visa alldeles strax. Det här till exempel är ett bildstöd eller dagsschema. Det kanske många känner igen, men det här kan hjälpa. Det är jättebra. För att veta hur dagen ska se ut till exempel. För att få struktur. Och det här har jag hämtat ur en app som heter Nicky Agenda. Som ser ut som är lila så här. Som man kan ladda ner och använda. Och man kan både lägga in bilder som finns i det här programmet. Men också egna bilder. Och ibland så behöver barn mycket renare bilder än vad det här är. Men då kan man välja utifrån de barnen man har. Vilket är superbra. Om man till exempel ska gå på utflykt. Eller kan man förbereda det och visa då. Ska vi gå på utflykt? Vi ska åka till Naturhistoriska museet. Vi kommer åka med en buss. Så visar man bild på hur bussen ser ut. Vi kommer att gå på några utställningar. Och sen ska vi äta lunch i parken. Och sen ska vi ta bussen tillbaka. Det här kan rädda en hel utflykt. Om man förbereder barnen i klassen. Och många barn behöver det här. Inte bara de som har behov och som saknar de här exekutiva funktionerna. Utan det här kan många barn vara väldigt hjälpta av att man visar.
En annan sak som är viktig, det man säger, nu ska vi gå till skolsköterskan, kan också vara så här, men vad innebär det? Och då kan man också göra så enkelt, fota skolsköterskans dörr, hon heter Just det. Ingela. Och sen ser du ut i väntrummet, så visar man så här, ser Ingela ut när vi kommer dit. Och hon kommer att visa och prata om matvanor. Vi ska alltså inte ta spruta idag. Många förknippar olika saker med olika. Så då kan man förtydliga här. Och sen bra, nu har vi klarat det. Och sen ska vi gå tillbaka till klassrummet. Bara att förbereda barnen så här. Planera barnens dag. Kan ju göra att de är superlugna och jättetrygga. Digitala verktyg är superbra för koncentrationen. Man kan nivåanpassa som lärare på ett helt annat sätt när man jobbar digitalt. Stavningskontroll är ju fantastiskt när man har svårt med stavning. Och finmotoriken, många barn har ju svårt att hålla pennan och svårt med finmotoriken. Och då är det mycket lättare på en iPad eller en dator. Så det kan underlätta supermycket. Och barn som är känsliga för yttre stimuli, alltså för ljud och sånt som rör sig och som finns runt omkring. De kan koncentrera sig mycket bättre om de har en padda eller en dator att sitta vid. Inte hela dagarna, men ibland med rätt syfte. Lurar, hörlurar är också digitala verktyg som gör att man kan lyssna flera gånger till exempel. Vilket man kanske inte kan om någon bara står och pratar. Men har man digitala verktyg kan man lyssna på instruktioner så många gånger man behöver. Här kommer det då, till exempel i en samling. Då kan man lyssna flera gånger om man använder sig av digitala verktyg. Sen vill vi att barnen inte bara ska konsumera, man vill också att de ska producera i skolan. Och det här är viktigt att man inte bara ska få till sig, de ska också lära sig genom att göra saker. Och det kan man också göra med digitala verktyg, till exempel egna digitala böcker. Här har jag gjort till exempel för små barn och sen också för lite större barn som har jobbat med serier. Och det här har jag gjort i en app som heter Book Creator som också finns att ladda ner på iPads som är superbra. Och de här barnen brukar älska det. Vad roligt det där var. Ja. Högtalare är också digitala verktyg som man glömmer bort. Att det är ett digitalt verktyg. Det kan man ju locka både till avslappningsövningar och rörelser. Men också finns det faktiskt förskolor som använder sig av blinkande lampor, till exempel när det är dags att städa eller så, för det är också ett digitalt verktyg. Så att digitala verktyg är inte bara att sitta med en iPad och spela spel, utan det är så mycket mer. Digitala skrivtavlor är jätteviktiga när man ska jobba på det här sättet, och det har de flesta skolor har idag, projektorer eller skrivtavlor som man kan använda. Och sen tänker jag bara på om man vill läsa en bok, då kan man välja om man vill ha en fysisk bok eller digital bok eller en ljudbok. Idag finns ju möjligheter att välja för att anpassa. Jag berättade för dig om dagen, Susanne, här visar jag filmer. UR har jättemånga bra filmer, både om hur det är att vara olika, att alla människor är olika på olika sätt, att man behöver olika saker i olika program. Men också finns det jättefina informationsfilmer om NPF och vad det innebär, hur man kan tänka med intervjuer och andra saker. Så det är tips också att gå in och titta på UR. Om man har till exempel Word, man jobbar i Microsoft, så finns det jättefina verktyg man kan använda. Till exempel att man kan läsa in sin text som man vill ha skriven. Man kan, det finns en liten mikrofon, så spelar man in sin text. Man kan få färgad bakgrund. Forskning visar till exempel att gul bakgrund är superbra för de som har dyslexi. För att kunna läsa på ett lättare sätt. Och då kan man ställa in färgen och lyssna på texten i de här programmen. Man kan också, ni vet, jag satt ofta med linjal när jag skulle läsa och så här. Men idag finns det så man kan få radfokus så här i de här programmen. Och de finns faktiskt i de flesta skolor. Bildstöd är jätteviktigt. Man har skrivit en text så kan man klicka på ett ord så får man upp en bild på det. Och sen i just det här programmet som finns i Word så kan man också översätta det man har skrivit till 90 olika språk. För många har ju andra språk som är modersmål, så det är super, super bra. Sen vill jag tipsa om en bok som heter Tillgänglighet på iPad, som också är det helt gratis. Så man laddar ner på vilken iPad som helst, laddar man ner gratis och då hittar man den på Apple Box. Och i den här boken så finns det jättemånga tips för NPF, hur man kan jobba i iPaden. Till exempel så finns det beskrivningar och videos och intervjuer på hur det är med NPF och vad det är för någonting. Det finns hur man kan jobba med struktur på olika sätt. Jag har visat lite med tid och scheman och så. I den här boken finns också gratis hur man kan jobba med minnet med barn och vuxna på olika sätt. Hur man kan jobba med bildstöd med hjälp av emojisar som är roligt.
Ja, men också visa hur man kan visa sin kunskap, hur man kan dela skärm och sådana saker. Det finns så mycket fint i den här boken. Jag klickar fram här lite så vi ska se. Och här finns också länktips. Och här tänker jag ju jättebra. Vi pratade lite om det här med organisationen Underbara ADHD till exempel, eller intresseorganisationen Attention. Det finns massor med bra länktips i den här boken. Och den heter alltså Tillgänglighet på iPad. Och den är gratis att ladda ner på alla iPads. Så den är fantastisk. Det är ett företag som heter Advania som har gjort den. Just för barn med NPF-diagnoser. De här bilderna som jag har plockat fram och visat lite här, det är känslokort som kommer från ett material som heter Liten. Och det finns också att hämta gratis på Brottsoffermyndigheten. Helt gratis, så finns det handledning hur man kan använda det här. Men jag använder det med barn att de får peka på hur de känner sig i olika situationer. När det liksom händer så att man märker att nu är det någonting de inte mår bra. Då kan de peka och visa, men också att de känner sig glada och pirriga och allt vad. Ni ser, det finns ju jättemånga fina bilder där som man kan använda. Så det är tips. Så. Jättebra. Ja, det handlar ju om anpassningar, tillgänglighet och inkludering. Och nu ser ni att nu kommer det fram en massa fina små barn här som jag har gjort. De är ut för att visa att i en klass eller i en grupp så finns det barn som är olika så här på olika sätt. Och om man är nyfiken så måste man anpassa undervisningen till de nyfikna. Och har man till exempel, man är en svag läsare, så måste läraren anpassa till en svag läsare. Jag som lärare måste anpassa min undervisning utefter alla barn som jag har i min klass. Och det är superviktigt. Men hur gör man då för att möta alla de här barnen? Jo, precis som du sa i början, Susanne, så finns det någonting som heter, det är ett konstigt ord, differentierad undervisning. Man differentierar undervisningen, och då gör man att man planerar undervisningen så att den ska passa för alla. Och det här är jättebra. Men då behöver man ha, alla människor behöver struktur. Så det är ett jättebra tips. Börja med att säga, vad ska vi göra? Varför ska vi göra det här? Var ska vi vara någonstans? Med vem ska jag vara? Hur länge ska vi göra det här? Vad behövs? Och vad händer sen? Och det här är såna strukturfrågor som både vuxna och barn har stor hjälp av för att kunna koncentrera sig och för att det ska bli så bra som möjligt. Sen finns det också något som man ska tänka på som lärare som kan vara bra för föräldrar att veta, att vi tänker så här i skolan. Att man kan faktiskt anpassa tempot. Vissa elever är långsamma, vissa är snabba, och där måste man tänka, kan man jobba både långsamt och snabbt med den här uppgiften? Ja, men det kan man. Nivå, kan eleverna välja själva nivå? Själva välja nivå är superviktigt. Metod, kan man jobba på olika sätt till exempel? Måste alla göra lika mycket? Det handlar om omfång. Nej, alla behöver inte göra lika mycket. Kom ihåg vad jag sa, att olika är rättvist. Och intresse. Här kommer du in en jätteviktig punkt också. Att man kan anpassa så att det blir motiverande för eleverna. När det gäller då innehåll eller kanske sätt att redovisa på. Att man får, någon vill göra en film och någon vill göra en affisch och någon vill göra en vlogg och någon vill göra en rap. Alltså ta tillvara alla elevernas intressen när man ska jobba. För då tycker de att det är mycket roligare. Som jag sa i början då, olika är rättvist. Även när de går från skolan. Så. Och det är viktigt. Så tänker jag lite när jag planerar och när jag förbereder undervisningen för barnen. Och de digitala verktygen som det jag nu har visat då är en fördel för de här barnen. De är superviktiga om man använder dem på rätt sätt. Så tänker jag. Nu är jag klar. Jättespännande. Jag tänker så här, vilken guldgruva utav mycket material och länkar och appar och så vidare. Eller inte länkar, men appar och allt som går att använda med bilder här. Brottsoffermyndigheten, tänker jag. Jag jobbar ju själv med barn också som skolkurator, och just de där bilderna känner jag inte till. Men det är jättebra. Jag tänker att vi gärna, om det är så att jag vill säga till er som har är med här nu, ni som dök upp lite senare här, vi har lite problem tydligen med inloggningen, har jag fått besked om här. Det är lite tråkigt. Ja, men Anneli, Eva-Lena, Madeleine och Madeleine och Xperia 5, ni får jättegärna ställa frågor
Och komma med ja, kanske era egna, jag tänker om ni har barn som har diagnoser, eller man, kan ju, man har ju själv gått i skolan, tänker jag, en gång. Och precis som du sa, Lisette, att bara för att det här handlar inte bara om att man behöver ha en diagnos. Nej. För att man tycker att, till exempel kommer jag så väl ihåg från min egen skolgång att vi hade under, när jag var 7-8 ungefär, så hade vi några amerikaner som bodde hos oss. För de forskade och så hade de ingenstans att bo för de, ja, utav olika orsaker. Så då bodde de hos oss och då pratade vi engelska bara. Och då när jag skulle börja läsa engelska i skolan, då kunde jag allting redan. Men det var ingen som tog vara på det, och därför blev engelskan så tråkig. Så att det kan lika gärna vara så som att det här att man inte kan sitta still, man behöver inte ha någon diagnos liksom. Men är det någon av er som är med här idag som har egna erfarenheter från skolgången som ni skulle vilja dela mer av? Och, eller kanske barn som har Madeleine Grimstedt? Jag har ju dyslexi då, så att jag tyckte det var väldigt, nu kunde jag inte se hela tyvärr, och så jag tänkte titta efter, för att det spelas ju in då. Men framförallt så är det ju så att min dotter då, som alla, många vet vad som har hänt med, jag behöver inte ta det här kanske, men hon fick ingen hjälp alls. Nej. Och det har varit väldigt, väldigt jobbigt för mig. För att jag kände igen mig väldigt mycket i hennes problematik. Mm. Och ja, jag vet inte om jag kan förklara. Alltså jag förlorade vårdnaden, jag vill inte gå in på varför. Mm. Men och hon fick ingen hjälp alls till slut. Nej. Och det har varit jättejobbigt. Mm. Jag förstår det. Och, men jag såg de här med bilderna. Och det, jag gjorde faktiskt så att jag tog kort på... Ja, om man till exempel hennes leksaker, Barbie-grejer och sådär. Så satte jag upp det på hennes. Så jag hittade faktiskt en av hennes lådor som finns kvar. Med just Barbie då. Så jag hade mycket så här bilder och färger och sådär. Så jag tänkte lite de banorna då. Mm. Försökte hjälpa henne så gott som det gick då. Mm. Vad bra. Nu beror det på vilken grad av dyslexi man har och vilken form av så. Men innan de här digitala verktygen kom... Då använde jag, vi hade på skolan såna här gula plastmappar, ni vet, så att man kan stoppa papper i, gula och blå mappar. Sen la jag liksom en sån gul mapp på sidan som vi skulle läsa med barnen. Då hade jag lågstadiebarn. Och de upplevde att det var lättare att läsa med gul bakgrund. Så om man då inte har liksom det här som jag visade, som Microsoft har i Word, att man kan ändra bakgrunden digitalt, så kan man bara ta en vanlig plastmapp och lägga liksom boksidan i, och det kan vara till hjälp, så prova det. Och ja, för det har jag märkt ibland, man får några blå texter, det är vissa sådana som man ser, jättesvårt att läsa. Ja, men gul text har forskning visar att gul bakgrund är mycket lättare, så prova det. Vad bra, ja, men jättetack. Vad säger ni andra, har ni några erfarenheter från er egen skolgång eller med era barn? Eva-Lena, ser du unmutade dig. Ja, jag har också dyslexi då, men, ja, men när jag var liten så fick jag vända boken upp och ner när jag skulle läsa. Upp och ner? Det hjälpte mig. Ja. Då kunde jag läsa, men jag kunde inte läsa den åt rätt håll. Nej, jag också, det är ju för ögonen, rättar ju, eller det kan ju du berätta kanske bättre. Nej, men jag vet inte exakt vad det är som gör det, men det har ju med reflektionen i ögat att göra, upp och kontakten med liksom... med läscentra. Men jag tänker så här att det som passar för en passar inte för någon annan, så man får liksom testa sig fram. Men det här verktyget som jag visade då, som finns i Word om man har Microsoft-konto, det verktyget heter avancerad läsare. Där finns det flera läsanpassningar som man kan göra, och om någon har Microsoft-konto och vill ha en lathund på hur man kan hitta det här, så kan jag skicka det till Susanne, och så kan hon jättegärna. Jag gör lathundar som man både kan printa ut, men också liksom titta på digitalt. Så att vill man ha en sån lathund hur man kan jobba i det här verktyget, så har man alltså till Susanne. Det går fantastiskt. Fantastiskt. Jag tyckte det var bra också att man kunde prata in texten och sen diktera, få den utskriven. Precis, det kan man också göra. Jättebra tycker jag. Så att den här presentationen som jag visade då lite hur man kan använda digitala verktyg, den delar jag också med Susanne, så om någon vill gå in och titta i den efteråt och få tips på appar och sådär, så får Susanne den, så kan hon skicka den till er. Fantastiskt. Får man dela den? Jag hörde ju inte från början. Man får dela någonting om man har tagit kanske en skärmdump eller något, tänker jag. Man får dela hur det får mycket. Man. Ja, men vad bra. Allt material som jag gör delar jag jättegärna. För jag tänker, kan det komma till gagn för andra, så är det... Ja, men vad bra. Ja, men det är bra. Ja. Det är så fantastiskt. Jag vill säga det,
Lisette, jag sa ju det tidigare till dig här innan vi startade upp ikväll, och du är så, jag vill verkligen säga det, för det är inte alla som är som du, Lisette, men du delar så frikostigt med dig utav dina, det som du har tagit fram. Och det är ju, du sa ju faktiskt att du skulle kunna skrivit böcker ju, du kunde ha gjort alla, du har ju fått sådana erbjudanden, men sagt att nej, men nu vill jag ha det kvar i min egen, det är jag som förfogar över materialet, och så delar du så att det kommer till gang till fler. Ja, för att jag tänker så här, om man, det är ju fantastiskt med alla förlag som finns som gör material och sånt, men jag ser också i skolan har ju väldigt ont om pengar och så ofta, och man drar in på saker och sådana saker, och om man hamnar på ett förlag, då blir det bara de som har råd att köpa det materialet. Så det jag jobbar med nu jobbar jag ju som utvecklingsledare i Solna stad på barn- och utbildningsförvaltningen, så att alla barn i Solna, alla lärare i Solna kan använda allt det materialet som jag har gjort och det som jag gör. Ja, så det kommer liksom, förut hade jag klass, en egen klass, och då kom det ju mina barn i den klassen till gagn, och även då mina kollegor på den skolan, men det liksom räckte. Och de som ville ha. Men nu jag jobbar så här, så saknar jag barnen jättemycket. För jag älskar att undervisa. Men det, jag kan liksom nå fler barn. Och sen så har jag jobbat jättemycket där med digitala verktyg. Men också liksom blandat det med min... Jag har ju jättemycket erfarenhet av att skriva musik och stå på scen och sådana saker. Så att jag har ju använt det i undervisningen och blandat det med det digitala. För också för att nå fler barn. För jag vet att barn mår jättebra musik, barn mår jättebra. Jag hade till exempel en pojke som hade en autistisk diagnos. Nu finns det ju väldiga variationer på det här i olika grader och sånt. Men han var väldigt behjälpt av att jag ofta förklarade saker genom att spela teater. Han hade inte kommunicerat så mycket under hela sin uppväxt. Men när han kom till våran klass, då började han hemma vid middagsbordet att spela teater för att berätta saker. Och det tyckte jag var så rörande, för att det var liksom ett medel för honom att kommunicera, att spela teater. Så att hans föräldrar var jättetacksamma, så de började spela teater tillbaka hemma. Så de hade liksom små skådespel hemma. Men det gav ju dem någonting, för de kunde kommunicera. Så att jag tror att man måste liksom hitta vägar, passa olika barn, alltså man behöver olika. Det är de sociala koderna, va, som man kan träna. För jag tog Malin, min dotter heter Malin då, och när hon var liten då så hade hon ju då problem med de här sociala koderna, eller jag märkte att det var någonting då. Så satte inne på teater, så det var ju väldigt bra faktiskt. Ja, det kan ge jättemycket, och även musik är ju fantastiskt. Ja, det tycker hon också. Ja, för det är också sådär, man kan ju träna på saker på olika sätt. Och jag brukar säga det, i skolan så gör vi så här, vi lärare säger så här, nu har ni de här 10 glosorna som ni ska träna på hemma. Men om man inte vet hur man ska träna på glosor, då går det inte att träna på några glosor. Utan man måste i skolan, det är ju vår uppgift att visa, så här kan man träna på glosor. Man kan göra mentor, man kan sätta för handen, man kan ha någon som hjälper en att förhöra. Man måste visa olika sätt på hur man kan träna på saker. Man kan inte bara ge uppgifter. Och det är det här som är, det är så viktigt i skolan. Och vissa barn lär sig med sånger, och vissa barn lär sig med danser. Man kan göra på många sätt. Och det är också där man måste hitta, att visa saker på olika sätt, för att alla barn har olika inlärningsmetoder, helt enkelt. Och leka fram det lite. Ja, leka fram det, precis. Madeleine Lundqvist, vad säger du? Jag tror att du ska fråga någonting, kanske. Ja. Hey. Nej, kanske inte så mycket. Hej! Nej, inte så mycket fråga, men jag ligger här och lyssnar. Min son är dyslektiker. Han är 26 år nu, men jag tänker bara på hans skolgång, för det var inte så mycket digitala hjälpmedel när han gick i skolan. Nej. Utan han hade olika linjaler, och dessutom fick inte han sin diagnos på dyslexi förrän han gick i sjuan, även om jag visste att det var någonting innan hans pappa hade det med då. Men musiken har ju hjälpt honom mycket, och sen han var väldigt intresserad av att installera ljud i bilar. Och då hittade jag en jättebra bok åt honom, där det var otroligt mycket bilder hur man gjorde med lite text. Och det var väl den enda bok han har läst från ena permen till den andra, så att säga. Och verkligen haft nytta utav då. Vad hette den boken? Min mans yngsta,
Nej, det kommer jag inte ihåg. Utan Nej. Det var just det här att installera ljudet. Ja, jag förstår. Den var ganska dyr. Jag tror jag köpte den på Biltema eller någonting sånt där åt honom. Men den var den enda han har läst. Sen så hade han även en språkstörning när han var liten. För han har en hörselskada orsakat av otaliga öroninflammationer. Mm. Och då så gick vi hos en logoped. Det var i Örebro län då. Och alla, jag vet hur jag själv var när jag var liten, att nej, men serietidningar, det är liksom inget bra att läsa och det är inte riktig litteratur. Men hon sa det, låt honom läsa allt han kan läsa, serietidningar. Så vi prenumererade på Kalanka åt honom, för det var det han tyckte var kul att läsa. Precis, det är så man måste göra. Alltså allt som man läser är ju bra. Alltså det är bra träning. Jag träffade faktiskt, nu är det ju corona som man inte får gå ut och så, men så var jag faktiskt på en affär häromdagen. Och jag sitter ju hemma och jobbar och tycker det är supertråkigt att inte träffa folk. Så jag stannar gärna kvar lite i affären och chitchattar lite med hon som stod i kassan. Då började vi prata lite och då sa hon så här, nej men alltså, och det är min dotter som skickar sms för hon har fått en mobil, sa hon. Men gud vad bra, sa jag. För nu lär hon sig att stava. Alltså bara att se liksom ett liten mobil som man ser som att man sitter för mycket med skärmen och så. Men det finns liksom fördelar med det här också, att de lär sig faktiskt att skriva. Så det är ett sätt. Sen måste man ju såklart ge dem andra sätt också, men serietidning, skriva sms i mobilen, man måste hitta alla möjliga olika tillfällen till att träna saker. Så jag tycker det är bra. Serietidningar är superbra om man är intresserad av att läsa serietidningar. Det finns ingenting som säger att det inte är bra. Liksom. Nej, han har... hade ganska, jag vet inte om man har sparat dem för att, eller vart de är någonstans nu, men vi prenumererade på Kalanka i flera år åt honom. För det var det han tyckte var läsa och det såg han fram emot varje månad eller varje vecka att den skulle komma då. Det var väl super. Men sen kom ju datorerna in i hans liv och jag menar han stavar ju mycket bättre när han skriver på dem. Och nu har han ju väldigt, alltså databaserad kontakt med sin flickvän, för hon bor i Tyskland. Så där tränar han ju på engelska, för de skriver till varandra på engelska. Just det, vad bra. Hon sitter ju fast i Tyskland, de hade ju tänkt att flytta ihop här nu förra året, men nu får man vänta tills det lägger sig. Gud. Men jag tänker jag tänkte bara inflika här, på tal om det här med att spela teater som du Lisette tog upp, men även Madeleine, din dotter där, och spela teater, då tänker jag också, och sen musik, Madeleine Lundqvist, du sa att, och även du Madeleine Grimstedt tror jag sa att det var så att musiken liksom har hjälpt till, och då undrar jag så här, Lisette, skulle du vilja dela någon liten musiksnutt? Ja, det kan jag göra. Nej, men jag har ju använt liksom, jag vet att jag hade en klass där det fanns flera av barnen. Vi jobbade med urtid till exempel. Och det, urtiden är ju den tiden som var innan människorna kom. När dinosaurierna liksom var kungar på jorden kan man säga. Och det var ju, det står egentligen ingenstans i läroplanen om att man ska jobba med dinosaurier. Men det finns ju så mycket annat kring det. Att det finns en historia, att man kan göra en tidslinje. För det står i läroplanen. Att barnen liksom ska få en uppfattning om att tid har gått och vad som var innan människorna kom. Alltså det finns tidslinjer ska man jobba med. Och då är ju dinosaurier, eftersom de är så intresserade oftast barnen av dinosaurier, så är det ett fantastiskt bra område att jobba med. Så då tänkte jag så här. Vi pratade också med att man är olika, att vissa människor är långa, vissa människor är inte lika långa och man kan olika saker, man har olika förmågor. Och då hade vi en bok som vi läste, vad heter hon som har skrivit den där dinosaurieboken, Susanne? Hjälp mig. Ja, det borde jag komma ihåg. Det finns i alla fall en författare som har gjort jättefina bilder, en bilderbok som vi brukar läsa med massor med färger. Och då tänkte jag så här, nej men alltså, och så är det kul att ha ett mål när man jobbar i skolan, så jag tänkte så här, när vi har jobbat färdigt med historia, då gör vi som en tidslinje, så börjar vi med dinosauriernas tid och sen går vi in på det när människorna kom in då med stenålder och bronsålder och järnålder. Så då jobbar vi med ett sånt projekt och då skrev jag flera låtar som hade med det här att göra. Och då försöker jag få in begrepp som man jobbar mycket med i skolan, till exempel stor och liten och lång och kort och sådana här motsatsord. Och prata om det här med att man är olika egenskaper. Så då skrev jag en sång som jag kallade för Dinosauriesången. Är det den du tänker att jag ska visa nu? Det är den jag tänker. För den är ju helt fantastisk. Min son är, nu går den på repeat här hemma kan jag säga. Och då är det alltså du, Lisette, som både har komponerat
musiken, du spelar piano och sjunger. Ja, precis. Nu ska vi se. Och nu skulle jag vilja be alla, om ni vill ha vänligheten, att mjuta er, alltså tysta mikrofonen. Nu ska vi se här, så att, om jag, får jag bort den här? Alt A, för de som inte vet hur man gör. Alt A. Se. Jag mutar mig själv också. Nu kommer jag inte in här. Nu ska vi se. Ja, då tar vi, då ska vi se. Nu, ska vi se. Nu kommer jag ur. Nu ska vi se. På G här. Nu ska vi se. Nu. Jo, så det här är alltså en dinosauriesång som jag faktiskt, jag har ritat bilderna men fått hjälp av min dotter för att visa då hur dinosaurierna hade det och för att de ska få ett tidsbegrepp, de ska lära sig att man är olika, att dinosaurierna hade olika egenskaper precis som vi människor har och det finns faktiskt dinosaurierester kvar idag, men det kommer ni få lära er i filmen här alldeles strax. Den här liten, bara någon minut lång som jag kan visa. Nu ska vi se om jag får igång den här. Ja, så. För jättelänge sedan, här där vi är just nu, såg allt väldigt annorlunda ut. Det fanns ingen skola, inga fröknar, inga mammor och pappor och inga barn. Och tur var väl det, för då vimlar av dinosaurier. De fanns över hela vårt jordklot. För 165 miljoner år sedan så var det dinosaurierna som härskade och var kungar på jorden. När de kom så gömde sig alla andra djur. Dinosaurierna kunde vara stora eller små, långa eller korta, tjocka eller smala, snabba eller långsamma. Några var snälla och andra var fasligt farliga. Några åt bara växter och vissa åt bara kött. När dinosaurierna levde tillhörde de olika gäng. Det var långhalsgänget med den längsta kroppen. Långhalsgänget med 27 meter till toppen. Långhalsgänget, de snällaste av alla, de åt upp hela skogen, hade inte gillat krogen. Det var horngänget, men nackskälld var de balla. Horngänget var långsammast av alla. Horngänget såg till när det var dags att använda sin näbb till munnen var som en trädgårdsschack. Och det var tuppkamsgänget som aldrig tog något för givet. För tuppkamsgänget var ormbunkarna livet. En i tuppkamsgänget var stilig och ganska snygg, med röda stora plattor på en lång och vidsträckt rygg. Och det var bladgänget, de var väldigt sociala. Bladgänget kunde tuta sedurskala. Bladgänget med inbyggda trumpeter kunde varna sina kompisar på flera hundra meter. Och det var pansargänget, var som stenblock med fötter. Pansargänget åt bara blad och rötter. De i pansargänget spelade ensamma i laget, men var inte några som man åt upp i första taget. Sen var det tjockskalligänget som var smidiga i kroppen. Tjockskalligänget hade inbyggt hjälm på toppen. Tjockskalligänget smög fram utan minsta ljud. Om de levt idag så kunde de faktiskt jobba som cykelbud. Sen var det köttgänget där blodet alltid droppa. Köttgänget som inte gick att stoppa. Köttgänget, de fanns i alla länder. Smaska i sig vem som helst med sina supervassa tänder. Kanske du tror att dinosaurierna helt har dött ut och inte finns mer. Men då har du fel. För några av dem har faktiskt överlevt. Ja, det är sant. Titta ut genom fönstret så ser du säkert några av dem. Det är fågelgänget som sjunger vackra sånger. Fågelgänget som vi mött så många gånger. Fågelgänget som bor runt våran knut. Vem vet, de kanske överlever oss när allt är slut. Ja, Sarah Shepherd heter hon. Helt otroligt. Ja. Är så bra. Verkligen. Fantastiskt. Men den är rolig. Eller hur, ja, vad säger det var helt fantastiskt.
skitkul. Ja, och melodin är så himla medryckande. Ja, men det var roligt och vi gjorde det kul för att de fick liksom välja, barnen i min klass fick välja vilket gäng de ville vara i liksom. Och så fick de komma in och så fick de välja om de ville kluta sig eller inte såklart. Och många hade ju gjort sig lite dinosauriga sådär. Och, ja. Vissa hade cykelhjälm då för de här som har hårt skal. Då hade de tagit på sig cykelhjälm och så bara. Det var jätteroligt. Och det här var ju ett sätt också. Barnen får välja. Man får välja liksom hur mycket man vill själv vara med. Men det tilltalar alla för musik. Och också att träna på att uppträda inför föräldrar är också jätteviktigt. Att träna på tillsammans gör vi det här. Vi vågar stå inför. Alltså man får träna inför livet som kommer. På att både prata och sjunga inför för sådana som tittar. Så det finns många vinster med det här. Och sen så gjorde vi faktiskt också ett snöre. Jag tog ett 46 meter långt snöre. Så gjorde vi jordens begynnelse i början. Där vi hängde en inplastad jordglob. Och så satte vi ut och dinosauriernas tid. Hur länge de levde. Och sen i slutet så kom ju liksom människan. Det är ju typ 2 millimeter som vi har funnits på jorden. Ja. Och man jämför. För då får de också så här. Men vad länge jorden fanns innan vi människor kom. Så alltså att man får också liksom en helhet. Så här, och man får en förståelse för hur kort tid vi människor har funnits på jorden. Och hur mycket vi har hunnit med på den tiden. Så det finns mycket att prata om här. Och här var det liksom, här gjorde jag ju en digital film, så jag gjorde någonting digitalt av musiken och även bild och har målat och så. Och det här, de här bilderna, de är liksom, vi har målat av de här bilderna i boken, för man får ju inte använda bilder i böcker mer än 15%. Och då, enda raka var ju att försöka måla av det här då, för att vi inte skulle ta några rättigheter från någon, alltså göra någonting man inte får. Så det är också viktigt att prata med barnen om att man kan inte bara ta saker som finns som man inte har tillåtelse, utan det måste man göra, antingen måla själv eller fråga om lov. Så vi hade många fina och bra diskussioner kring det här. Liksom. Så. Ja, men den är rolig. Den är med. Nej, men det är, och då hör ju till saken att då råkar jag ju veta att du har ju, Mattia, du har ju gjort såna här bilder och presentationer för massor med olika ämnen. Inte bara, och det är ju någonting som jag tänker att dina elever och dina kollegor nu i Solna stad får ta del av. Men jag tänker, om du ser tillbaka på dina år som låg- och mellanstadielärare, finns det någon elev, du har ju nämnt några här, men finns det några exempel på där du känner att, utöver det som du nu har nämnt, men där du verkligen har, där du känner att det här med digitala verktyg, det har varit det som har nått fram? Mm. Och även då att föräldrarna, tänker jag, för att det möter jag ofta också som skolkurator, att föräldrarna är så att säga desperata för att barnen inte får den hjälp som de behöver. Och ibland träffar jag föräldrar som själva kanske har både dyslexi och de har inom autismspektrat, eller det kan vara jättesvårt för dem att få till stånd liksom det som egentligen barnen har rätt till, tänker jag. Men har du några bra... Ja, men alltså, jag tycker så här, som lärare så är det liksom en av mina viktigaste uppgifter som lärare, det är liksom att bygga ett förtroende mellan alla de elever jag har och de föräldrar som jag liksom också har ett samarbete med. För att det är ju inte bara barnen som jag måste ha kontakt med, utan det är också föräldrarna. Och den här tilliten, att bygga det här förtroendet, det är en av de viktigaste sakerna. Bygga tillit, bygga förtroende och sen försöka se då vad varje barn behöver. Men jag kan berätta, jag hade en av mina första klasser, så hade jag två faktiskt barn som en hade jättesvårt att koncentrera sig och hoppa och studsa och svårt att sitta still. Och en var nästan lite som försvann iväg bort och kunde inte vara med och tittade åt andra håll och svårt att koncentrera sig. Så det var liksom två saker som jag kände att här måste jag hitta någonting. Och då den här, det var en pojke då som hade svårt att koncentrera sig, som liksom flöt iväg. Han var inte hoppig på något sätt, utan han bara liksom försvann iväg i sina tankar. Han var jätteintresserad av insekter. Och då tänkte jag så här, det finns ett intresse av insekter. Och så gjorde jag såna här presentationer på den här digitala tavlan vi hade. Och då började jag, så la jag, eftersom jag byggde de här presentationerna, så la jag till exempel en liten nyckelpiga nere i ena hörnet på presentationen. Och på nästa sida, som vi fortsätter, jag berättade ofta med bildstöd för barnen, då flyttade jag den här nyckelpigan. Så att när den här presentationen var klar, då hade nyckelpigan gått runt hela sidan, liksom på hela. Förstår ni att det liksom blev som att den gick till en ny sida. Så att varje morgon när han kom in så viskade han till mig så här,
Är det några insekter idag, Lisette? Ja. Idag har vi en nyckelpiga med oss, sa jag. Och han, vännen var så spänd. Jag hade ju honom fullt fokuserad hela tiden. Han såg den här nyckelpigan. Och han hörde allting jag sa. Men han störde ingen annan med att göra andra saker eller titta bort. Utan han var helt med. Han hade sin nyckelpiga han följde. Och sen, sen hade han hängt med. För det följde jag ju upp och kollade. Den andra han som studsade som en boll. Han älskade när vi tittade på film. Och vi kunde inte titta på film hela tiden. Det gick ju inte. Så då gjorde jag så. Då la jag som en boll. Han älskade också bollar, spelade basket. Så jag la som en boll, en basketboll också. Men kanske på var tredje, var fjärde sida. Så han undrade alltid, hur många bollar har vi med idag? Frågade han alltid mig på morgonen. Och då hade jag räknat ut, jag kunde hålla honom kanske 4-5 minuter. Sen började han att studsa. Så att jag räknade ut hur lång tid det skulle ta för mig att säga allt det här på varje sida. Tills den här nya bollen skulle komma. Och bakom den så la jag någon film eller någon sång. Eller någon annan bild. Som det hände någonting. Så det hela tiden var tvungen att hända någonting. Men jag kunde ju hålla de här två barnen under en presentation mycket, mycket längre än jag kunde innan jag började. Och egentligen är ju det här specialpedagogiska liksom insatser. Men för mig så blev det liksom dagliga insatser som jag var tvungen att tänka ut och göra för att min undervisning skulle funka. Och det funkade hur bra som helst faktiskt. Fantastiskt. Ja, så att man får liksom, ja, det är fantastiskt. Man måste tänka så här, vad behöver? Eller jag fick en fråga från en lärare i Solna nu. För nu sitter jag, det jag gör nu i Solna, det är att jag hjälper alla lärare i Solna med hur man kan använda digitala verktyg. Hur kan man jobba på olika sätt med olika barn eller med grupper? Så jag utbildar dem i hur man kan göra digitala böcker, hur man kan göra filmer och sådär. Och då fick jag faktiskt ett samtal från en lärare som frågade sig, jag har ett barn som skriver men som inte gör några mellanrum mellan orden. Är okej, så här. Och det är det bästa jag vet när jag får såna här frågor. För då får jag liksom vara jättekreativ och tänka ut så här. Och då var det så här, okej, vad tycker det här barnet om för någonting? För det är ju någonting som man alltid kan bygga på. Någonting, ett intresse barnet har eller någonting barnet tycker om. Och då menar inte jag bara att man ska stoppa i barnen ost eller godis och sånt. För det vet jag har jobbat mycket med psykologer och sånt som jobbar med barn med autism. Att man ska prompta dem med olika saker de ska äta och sånt. Och man kan inte under en skoldag proppa i barn saker de ska äta hela tiden. Så vi måste hitta andra saker som de tycker om. Liksom. Så då var det så här. Men den här barnet då hade ingen diagnos. Utan den bara gjorde. Och det är viktigt att säga. Att barn utan diagnos behöver också hjälp. Alltså det är inte alltid att de har en diagnos för att man behöver hjälp. Utan de behoven som finns. De måste man tillfredsställa. Utifrån vad barnet behöver. Men det här barnet skrev utan liksom några mellanrum överhuvudtaget. Och det gick liksom inte att förklara. Så här ska du göra mellanrum. För den läste och den tyckte att det gick jättebra. Men då hade vi ett digitalt program. Som heter Active Inspire. Som jag har jobbat jättemycket i. Där man kunde stoppa in saker. Och texten flyttade på sig. Så då frågade jag, vad tycker barnet om? Nej, men det var ju då Pokémon. Det var liksom, den hade en speciell Pokémon-figur som den var helt fixerad vid. Så då la jag en Pokémon-figur på den här sidan. Och så gjorde jag en funktion så att man kunde dra hur många Pokémon, hur många som helst. Man kunde liksom duplicera den här hur många gånger som helst. Och så sa jag, nu läser vi. Och så drar vi en Pokémon där liksom ordet är slut. Så det beslutade med att det här barnet satt och drog Pokémons mellan orden. För barnet hade koll. Men då helt plötsligt så såg den liksom att det är så här det ska vara. Sen tog vi bort alla Pokémon. Och då var ju texten med mellanrum mellan orden. Så man får liksom, hur kan vi liksom klura på det här? Och ibland så måste man vara flera stycken som klurar på hur kan vi hjälpa just det här barnet. Men jag tror att just de här speciallösningarna gör det här barnet förstod ju. Och det var ett sätt att förklara för det här barnet. Så här tänker vi med hjälp av en Pokémon liksom, så fick vi det barnet att skriva. Men du är inte speciallärare? Utan jag är inte speciallärare. Men jag samarbetar ju jättemycket med speciallärarna. Och jag samarbetar jättemycket med psykologer har jobbat jättemycket med. För jag har ofta min rektor som jag, min första rektor jag hade, fantastisk rektor, Lotta Öjerstedt, jag jobbade på Klockagårdens skola på Lidingö. Hon var helt fantastisk
med hur hon supportade oss. För det kan jag säga också att det är av stor vikt vilken rektor man har på skolan. Mm. Mm. Att lärarna känner att man har stöd. Och hon var så fin den rektorn, eller hon finns ju fortfarande. Hon är en av mina förebilder faktiskt. Hon pratade alltid om våra barn. Hon pratade inte om våra elever, hon pratade om våra barn. Mm. Och det tycker jag sa så mycket om hennes sätt att tänka, vilket barntänk hon hade. Mm. Hon var superfin. Och hon hjälpte oss lärare att också bli väldigt kollegiala med varandra. För det tror jag också, har man en ledning som uppmuntrar att man delar saker, att man visar varandra. Hon tog också in och såg till att vi hade ett barn som hade stora, stora behov. Och då fick jag faktiskt med hjälp av föräldrar och skolledning support av en psykolog som jobbade på ett centrum för autistiska barn som kom varje vecka i 2 års tid. Oj. Och handledde mig. Och fritidspersonalen. Mm. Och jag hade haft så mycket glädje av det under hela min tid som lärare. Men också även nu som utvecklingsledare. För att med tips liksom, och med hur man kan tänka. Och just det här barntänket gav rektor Lotta mig jättemycket i att man måste, det måste, som Susanne sa i början, det är våra barn. Alltså det är allas barn, det är alla våras barn. Mm. Och jag tror också, jag berättade att jag skulle vara med här idag och prata med en av mina kollegor, då sa hon det också. Att, och tänk också Lisette på att de här barnen då som har speciella behov, kanske NPF-variationer. De barnen är extremt känsliga för hur vi vuxna bemöter dem. Mm. De kan verka som att de kanske inte tar in saker, men är det några som har tentaklar som är liksom ut så här, det är ju de här barnen, de känner ju av om vi tycker om dem. Mm. Och det är så viktigt att vi visar att vi tycker om alla barnen. Mm. För om ett barn känner att man inte tycker om dem, det är klart de inte vill gå till skolan, det är klart de inte vill jobba. Så här är ju så viktigt att de som jobbar i skolan faktiskt tycker om barnen. Men jag tänker på tiden där, alltså det är så lite, de hinner man verkligen liksom med alla barn så. Jag och ger dem speciella, det ska man ju kunna göra, men jag förstår att det kan vara svårt med tiden. Tiden är ju ett problem, men jag tänker så här, om man tänker så att man planerar sin undervisning, det kan vi se nu när vi jobbar så här differentierat som jag sa, där att man planerar undervisningen utifrån metoder och såna saker som är en sån enkel sak att man kan anpassa sig på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Det är så här, om jag har en klass och så vet jag att jag har en elev som har svårt att ta in saker, då kanske den här eleven behöver se en film 2 gånger innan klassen ser den här filmen. Så att när man tittar på den här filmen tillsammans, då har den här eleven sett den här filmen 2 gånger. Det är ett sätt att anpassa. Så att anpassa undervisningen är ju inte att göra några stora förändringar. Eller, det är att tänka till. Liksom. Vad behöver jag? Men nu behöver Madeleine se den här filmen 2 gånger innan de andra. Så när du ser den här filmen, då är du lite nöjd. Först du vet att jag har sett den här filmen innan. Och när du har sett den då för 3:e gången, då kanske saker börjar ramla på plats. Ja, det är att anpassa. Så att det behöver alltså bekräftelsen också som de får. De får ju liksom också bekräftelse som de också behöver, de barnen. Ja. Precis, så vad jag brukar säga till de lärare som jag utbildar nu, det är liksom att tänk inte att du behöver vara så avancerad, tänk istället, okej, nu ska vi jobba med bokstaven B till exempel. Då är det så Susie till exempel, hon kan redan bokstaven B, så hon kan skriva en historia som har många ord som börjar på B i sig. Medan Madeleine, hon har inte jobbat så mycket med bokstäver på sin förskola som hon kommer ifrån, så hon kanske måste börja spåra, träna och spåra B. Och så har vi då till exempel Eva-Lena Lange, nu tar jag er som förslag här. Eva-Lena, hon till exempel, hon kan skriva men inte kanske meningar. Då får hon skriva ord som bara på B eller göra ett korsord med många B i. Och vad som blir gemensamt för oss alla då, det är att vi alla jobbar med bokstaven B. Men vi gör det på olika sätt. Det blir lite som Montessori tycker jag. Låter ja, som. Man kan säga att det finns liksom inslag av olika pedagogiker här. Men jag tror att det är ett sätt att anpassa. Min barngrupp ser ut så här. Jag har några som behöver det här, några behöver det här. Och så anpassar man liksom utifrån. Och till exempel om jag har äldre barn så kan det vara så att några behöver läsa en hel bok. Några kanske bara behöver läsa några kapitel som jag väljer ut. Några behöver lyssna på den här boken. Alltså, då anpassar jag. Så jag säger inte så här,
alla ska läsa den här boken från första till sista sidan. Det är inte att vara pedagogisk. Utan men att du ser alla barn, det är fantastiskt. Men det är ju våran uppgift. Mm. Alltså det är det som är det kluriga som lärare. Att försöka möta dem. Men jag kan säga så här, det finns så fantastiskt många fina lärare. Och jag kan se nu när många jobbar på distans. Lärare är kreativa, de är innovativa. Och man väljer inte att jobba i skolan om man inte tycker om barn. Det finns några rötägg, men de är inte många. Mm. Men de flesta tycker ju om att vara med barnen. Mm. Och här är så viktigt att föräldrar och fröknar också går ihop. Alltså att man fungerar tillsammans. För att ni föräldrar, eller jag brukar säga det, föräldrarna lämnar det absolut finaste man har. Det lämnar man till fröken i skolan. Mm. Det är liksom, om man är med sin fröken eller med skolpersonalen hela dagarna, då måste man ha ett förtroende för den man lämnar till. Och det är viktigt att vi fröknar och skolpersonal, att vi tänker på det. Mm. Att föräldrar lämnar. Jag har själv 3 barn. Mm. Och jag vet när jag lämnar mina barn till skolan. Nu är de stora. Men jag vill ju att fröknarna och personalen på skolan ska känna att de har mitt stöd. Jag litar på dig. Jag har förtroende för dig. Det är ju superviktigt. Mm. Så att det där är ett samspel. Så det är inte bara eleven som ska vara, eleven ska vara i fokus. Men föräldrarna är ju minst lika viktiga. För att vi måste samarbeta. Så tänker jag. Ja, men jag tänker också det här som är nog så viktigt då, att se, precis som du tar upp här, Lisette, det här med hur vi ser varje barn. Och att det är barn och inte elever. Utan, för att om man etiketterar barn med elever som de då förvisso är i skolan. Men det är ingen som kan undgå att veta om det, tänker jag. Men däremot så kan det bli också på ett sätt att när man etiketterar med elev så blir det också på något vis att då är det inte riktigt bara ett barn längre. Förstår ni? Men alltså det blir att man ser bortom prestation och ja, det blir någonting annat. Och just det här bemötandet, att jag tänker på det som du sa, Madeleine Grimstedt, det här med hur hinner man med? Och nu är inte jag alls pedagog, men som skolkurator brukar jag gå ut och hålla, förut heter det livskunskap till exempel, eller jag har machofabriken så här för killar, eller grus och glitter för tjejer. Och då är det ju så där att det går, men det är ju som, precis som jag vet att du och jag har pratat om, Lisette, att det är ju faktiskt att när du går in i ett klassrum, då står du ju på scen. Mm. Så jag tänker, Lisette, att du måste ju ha jättestor nytta av att du har stått på scen i så många olika sammanhang. För man behöver ju få publiken, då barnen, med sig. Och får du det, då kan den mest, du vet, den här eleven som man tänker är jättejobbig inom stationstecken då, den har du med dig helt plötsligt när du lyckas fånga liksom. Det är precis det handlar om. Man måste liksom, man måste få förtroendet från dem, och det får man ju om man lyckas få dem att tycka att saker är roliga. Jag tänker lite på det här med min egen erfarenhet av att jag fick underkänt i matematik och började på komvux som 38-åring och helt plötsligt får en äldre man som liksom förstod vad jag inte förstod. Han såg mig. Jag tyckte ju mattelektionerna var helt fantastiskt roliga. Och jag hade ju tyckt så illa om matematik innan. Mm. För jag fattade ingenting. Och jag brydde mig inte heller om att förstå. För att jag hade liksom gått förbi det där. Alltså jag hade inga strategier för hur jag skulle tänka. Jag förstod liksom inte. Men han gjorde ju att jag tyckte att det blev kul. Och när man kan saker, då tycker man saker är roligt. Så är det ju. Men använder du högre hjärnhalva mycket? Alltså, för det är ju ganska vanligt att man, när man, ja, om man har dyslexi till exempel, då kan man ju använda högre hjärnhalva. Och jag tänker, om du nu är artist, eller du är ju artist, menar jag. Kan det vara så att du tänker mycket med höger hjärnhalva och inte så mycket med vänster? Alltså, förstå mig rätt nu, så att det inte blir jag har liksom skämt, liksom. Tänkt på vilken halva jag använder. Nej, jag förstår. Nej, och jag liksom inte, hur tar man reda på det? Det vet inte jag. Hur tar man reda på det? Alltså jag var hos en logoped och jag och min dotter var hos en logoped. Och då när vi gjorde den här dyslexiutredningen, då kunde hon se att hon använde höger hjärnhalva. Och det var för att hon, istället då för att ta svanen, hon hade gjort en med handen en sån här svan då. Då hade hon fått förklaringen att hon skulle ta skuggan då på svanen. Men då tog hon bilden då på svanen, vilket då visade väldigt tydligt att hon tänker i bilder då, så att säga. Och då använde man höger hjärnhalva.
Så på så sätt så kom hon fram till det i alla fall. Ja, jag förstår. Vad spännande. Ska jag nästan kolla upp. Ja, jag gör gärna det. Men jag tänker så här också. Jag har ofta svårt att lära mig saker om jag inte läser högt. Mm. Det är också ett sånt där tips om man har barn som har svårt att läsa. Att läsa högt, för då får man ju också höra mig också vad man läser. För jag vet själv, och mina barn är likadana. Jag vet min son som går på gymnasiet nu. När han har prov till exempel i skolan, då läser han frågorna högt. Och då säger de andra, tyst, tyst. Men alltså, jag förstår inte vad jag läser om jag inte läser högt. Så det är också en sån här grej som kan vara bra att tänka på. Att det är mycket lättare, tycker jag, att lära mig saker om jag får läsa högt. Liksom. Det är en sån grej som jag vet inte om du sitter ihop med. Det kanske du vet, Susanne. Jo, men jag skulle säga det att det finns ju faktiskt, det finns väldigt mycket forskning kring just det här med, nu har jag bara pluggat neuropsykologi, men i alla fall det jag vet är ju till exempel att det finns om man till exempel då har ett ja, man är duktig på musik, alltså det du då är liksom. Då har man ofta väldigt lätt att lära sig nya språk. Lättare. Och det är också, det finns ju, och det här med kopplingar i hjärnan. Där skulle jag vilja säga att man pratar ju en hel del om det här med att vänster och höger hjärnhalva. Mm. Och där är det ju så här att det som är häftigt, och det kan ändå säga att jag känner till, det är att hjärnan är ju neuroplastisk. Mm. Och det innebär att våran hjärna, den ombildas. Och det är det som är så hoppingivande, att jag som också var underkänd i matte, vi gick i samma klass, jag vet inte vad vi hade för lärare som var så totalt dålig. Kan ha berott på mattelärare faktiskt. Vi skyller på det. Vi skyller på det. Ja. Eller så hade vi mycket annat för oss också, Lisa. Ja, men i alla fall, ja, men i alla fall så då tänker jag att det man vet är, och det är det som är hoppingivande menar jag på, det är att då hjärnan efter 8 veckor, om du då till exempel, då har man sett i studier, om jag, nu tar vi så här, jag har aldrig spelat fiol, och då låter man min hjärna genomgå en sån här, ni vet, som en datortomografi där man ser, och även med EEG, så att man ser vilka delar av hjärnan som är aktiva när jag då ska börja spela på den här fiolen. Och då ser man ju också vilka delar av hjärnan som är aktiva, och så ser man då att jaha, här är ingen aktivitet alls i fioldelen i hjärnan. Ja, och så övar jag med en dåres envishet med en bra lärare under 8 veckor, 10 veckor. Mm. Och sen är det så otroligt häftigt. Mm. När man då gör en sån här hjärnscanning, säger vi nu för enkelt uttryck, efter 8-10 veckor, så ser man när jag då spelar fiolen hur den här delen i hjärnan där muskulariteten sitter och så vidare har vuxit och blivit mycket, mycket större. Mm. Och det här är så häftigt, så jag tänker att vi kan alla bli, det är naturligtvis så att vissa har lättare för sig. Mm. Och man vet ju till exempel också, det finns, om man har varit med om en trafikolycka, så kan man, om man sitter i framsätet, så kan man slå i vindrutan. Och då har man ju sett att människor som får en frontallobsskada blir personlighetsförändrade. Mm. För där sitter då personligheten. Det är ju, man har hört talas om frontallobsdemens. Mm. Exempel, ja, att de kan bli lite, de äldre kan bli lite, ja, förändrade. Så att det är klart att hjärnan är ju, den spelar ju naturligtvis en stor roll, eller man säger, ja, i allra högsta grad. Och att vi använder olika delar. Men vi kan, vad jag vill säga med det är att vi alla kan bli jätteduktiga med bra träning och med inspiration och motivation. Jag tror också att det är sinnena som man har ju olika, alltså du ser på och hör, det blir olika sinnen kanske som man också kan, det påverkar inlärningen, tänker jag. Verkligen. Men jag tänker också så här, som jag pratade lite om i början, att jag tror också att det är viktigt att man är, när man är elev eller barn då, ska gå i skolan och lära sig saker som ska liksom, man ska automatisera saker och sånt, att man får strategier för hur man ska lära sig saker. Och vi pratade lite om de yngre barnen, men jag har också jobbat med äldre barn, och jag kan bara ta som ett exempel på hur man också kan tänka. Jag fick en fråga om jag kunde hjälpa några flickor i en skola som hade underkänt. De hade underkänt i många ämnen. De var helt övertygade om att det handlar inte om att de var ointelligenta på något sätt. De hade bara inte motivation och de var inte intresserade. Och de hade inte rätt verktyg för att lära sig saker. Nej. Så
började med de här flickorna och jobbade med dem. De skulle lära sig, de hade religion och skulle lära sig de olika fem världsreligionerna, och de skulle börja med islam. Så jag pratade med deras lärare och fick veta att nu är det islam de ska ha prov på, och de kan ingenting typ. Så då samlade jag de här tjejerna och sen så tittade vi på lite filmer och så sa jag så här, men nu ska vi ju lära, nu har vi tittat på det här, nu kan ni, nu ska vi lära oss vissa saker som vi måste nöta in. För det här automatisera och nöta in saker, precis som jag sa med engelska glosor, så kan man ju inte bara skicka hem glosor och säga nu ska ni träna, men hur gör man hemma, och alla föräldrar kan inte hur man ska träna glosor. Och då tror jag också så här, att göra saker lite roligt, att göra saker liksom lite spännande. Vi gick ju de här tjejerna i åttan, så de var ju med så här långa lösögonfransar och långa naglar och väldigt så här, ja, ni vet så. Som i 28 kan vara, kan vara som vuxen också. Men de var typ bara intresserade av killar. Så var det. Men i alla fall, och det visste jag, att de hängde ju med de här killarna på rasterna och så. Jag satt med dem ibland och så. Men i alla fall, då sa jag, så nu ska vi börja titta på det här med islam. Och nu är det fem grundpelare som finns i islam, sa jag, som ni måste komma ihåg. Hur ska vi göra för att ni ska komma ihåg dem? Och de fnittrade och sådär och tyckte liksom, men det kan inte vi, för vi kan inte lära oss saker. Jo, så jag sa, vad är det? Tänk er nu, sa jag, att ni ligger nakna i sängen hemma. Åh, då tyckte jag det var jättejobbigt. Bara, nakna. Nej, men tänk, ni sover nakna och så går ni upp på morgonen. Vad är det första ni gör om ni är nakna? De bara, nej fy, sa de så här. Men allvarligt nu, vad är det första ni gör? Vad är det första ni tar på er? De bara, trosor. Yes, det första av islams grundpelare är trosbekännelsen. Och sen höll jag på så här. Vad smart. Alltså det var, de kommer aldrig glömma. Vilka de fem grundpelarna. Det kommer inte jag heller nu, för vet jag också. Det är så en nyckelord liksom. Så, ja, blir. Det är precis det det handlar om. Ja. Det är nyckelord det handlar om. Liksom. Ja. Så att vi byggde liksom historia. Jag hade också de här tjejerna i kemi. Och då skulle de lära sig såna här långa formler. Ni vet nu, vatten i H2O, det är inte så svårt. Men alltså, de skulle lära sig när ämnen blandas, vad det blir. Och de var ju bara så här, nej men det kommer aldrig gå. Vi gjorde sådana stories, alltså med de här bokstäverna. Och de fick berätta för mig sina innersta tankar, vilka killar de var kära i och vad de bodde och vad de tyckte om att äta. Så vi hade sådana stories. När det stod liksom, vad kunde det stå? Sulfat till exempel, ja någonting. Då visste de liksom sulfat. Ah, det är Kim. Då kunde de hela Kims historia. För vi hade gjort en Kim-historia. Så att man kan liksom, och det är det handlar om när man ska liksom nöta mycket av det. Häng upp kunskapen på saker och ting. Häng upp det på musik, häng upp det på dans, häng upp det på roliga historier. Alltså man måste hänga upp det på saker som man kommer ihåg. Det är så järnkart. Nej, vad kallas det där? Jag kommer inte ihåg det. Mind map. Så det är så här tips liksom. Hur man kan tänka. Och det ska gärna vara så tokigt som möjligt. För det glömmer jag Nej, men det glömmer jag precis. Jag tänker på en sak, Lisette, du som nu har jobbat länge i skolans värld och så. Och vi som nu är engagerade i barn, barnets bästa, alltid rättssäkerhet nu, som då är en förkortning av. Vi har ju pratat mycket i våra grupper om barnkonventionens införlivande, svensk lagstiftning och hur den då har, som vi ibland då tycker, inte riktigt fått det genomslaget som man hade önskat. Men då undrar jag, som du ser det, för barnkonventionen ska ju gälla överallt, även i skolans värld. Kan du se, sen barnkonventionen då blev en del av svensk lagstiftning, att det har det förändrats någonting, och på vilket sätt i skolan? På det sättet det har förändrats, det tycker jag är att det finns väldigt mycket material att jobba med barnen kring. Alltså det finns ju material för förskolan till och med, hur man kan jobba med barnkonventionen och även i skolan. Och det materialet handlar ju ofta om de här artiklarna. Så man gör ju barnen väldigt så här medvetna om vilka artiklar som gäller. Och man får ofta, aldrig, tror jag nästan alla lärare jobbar med det. Och man får, jag vet vissa klasser har vi jobbat med att de får bygga i lera olika artiklar, vad det handlar om. Man målar, man gör teater, man jobbar med det i klasserna på olika sätt. Men det som har varit, det som är svårt liksom, det här med barnkonventionen tror jag, det är när man kommer högre upp liksom, kanske mer på bortanför oss lärare. För det är beslut som tas som man kanske inte rår över, om det är så du tänker, Susanne. Liksom. Ja, exakt. Så det tror inte jag, vi lärare blir ju inte, alltså, vi blir ju påverkade på ett sätt när barnen inte får rätt till. Men ofta så blir det liksom, vad ska jag säga?
det handlar ju om, man tänker på de här barnen som har vissa behov, så tycker ju inte, så är det ju inte så att just bara för att man har en diagnos så betyder det någonting, utan alla ska ju ha rätt till allting, precis som jag sagt. Och jag tror att barnkonventionen inte införlivas mycket på grund av att jag tror att det är svårt att möta det på något sätt. Men på det som jag ser har förändrats, det är att många lärare jobbar med det, även med de små barnen, alltså med väldigt små barn. Och det är positivt att man vet sin egen vad man har rätt till och vad man inte som vuxen får göra och sådana saker. Det där är också väldigt känsligt, för att jag vet det kan komma när man har en klass, alltså kanske man pratar om att man inte får slå barn till exempel. Då är det inte helt ovanligt att det kommer från någon av barnen i klassen, och det här kan bli väldigt jobbiga situationer. Så man får också tänka sig lite för hur man presenterar saker. För att visst, jag som vuxen kan kanske hantera det, men säger ett barn någonting inför en hel klass, så går de andra barnen hemsen och berätta för sina föräldrar. Så att man måste vara väldigt försiktig när man jobbar med barnen, så att man inte utsätter barnen. För det här barnet som säger så här blir ju utsatt. Liksom. Ja, men det är ju så. Det får men man ju tänka. En annan fråga. Jag tänker att sen jag startade barn, det är ju det var i juni 2020, så har jag stött på väldigt många föräldrar, familjehem, jourhem som har verkligen beskrivit hur de har försökt nå fram till skolan för att deras barn ska få den här undervisningen som de har rätt. Kan du ge något tips, Lisette? Att ha dig som lärare verkar ju som att där behöver man inte bekymra sig över att inte nå fram eller få hjälp med speciella anpassningar och så. Men vad gör man som förälder? Vad skulle du råda en förälder till som faktiskt inte når fram? Alltså, det är jättesvårt. Men jag tror att ett bra tips är att man, om man har ett barn som har speciella behov, och så vet man att det här barnet ska börja i en ny klass till exempel, eller i en ny skola, då är jag som lärare, blir jag jätteglad om man hör av sig till mig innan och säger man så här: nu ska mitt barn börja i din klass. Då brukar jag säga så här: åh, kan vi ses, brukar jag säga. Då vill jag träffa det här barnet och den här föräldern. Så att man redan innan, så kan man tillsammans säga så här: okej, vad tycker du är svårt? Och vad tycker du är roligt? Och vad tycker du? Så man liksom lär känna barnet lite. För då kan jag, sen när vi sätter igång där, då har jag en förståelse för det här barnet. Jag kan göra anpassningar i klassrummet. Det kan vara så till exempel att det här barnet har svårt att koncentrera sig, och då tycker man, eller säger många så här: men då får han sitta längst, eller hon sitta längst fram. Men det kanske inte alls det som det här barnet behöver. Det här barnet behöver ha full koll på vad alla gör, så man kanske behöver sätta det här barnet längst bak, men att jag har full kontakt med det här barnet. Så att jag tänker så här: säga till de här lärarna som man ska ha, vet du, mitt barn har problem och vi måste hjälpas åt i det här. Vi måste samsas kring det här. Hur vi ska få mitt barn att fungera tillsammans med de andra barnen. Hur tänker du? Fråga läraren så här: hur tänker du? Det är bra. Att låta läraren också säga hur den tänker, men att också vara öppen och ärlig med det här och säga: mitt barn har de här problemen. För vet vi som lärare innan vilka problem barnen har, då kan vi bädda för det på ett helt annat sätt. Vi kan också, för det är också så här att andra föräldrar är väldigt snabba på att kommentera de här barnen då som kanske inte sitter still och såna saker. Och jag som lärare, om jag samarbetar med föräldrarna, att ha ett bra samarbete med föräldrarna, då underlättar det jättemycket. Så att jag tycker att man ska inte låta ett barn som har särskilda behov börja i en skola och inte säga något. Man ska berätta hur det ser ut. Jag har förberett många barn som har föräldrar som har hört av sig. Jag säger alltid det: har de speciella behov, hör av er så vi kan planera tillsammans. För man måste göra tillsammans. Och ett tips tror jag, om man har en lärare som kanske inte möter upp då så bra, säga så här: vet du, om det här ska fungera så måste vi liksom samarbeta. Ska vi hjälpas så att man får liksom nästan lägga sig lite platt så där och säga: jag kan inte så mycket om det här, men jag hjälper gärna till, och vad kan vi göra hemma? Hur kan vi jobba hemma liksom för att det här ska bli så bra som möjligt? Liksom? Vad är gången egentligen, Lisette? Jag vet ju,
att extra anpassningar och det är utredningar. Liksom, hur är gången egentligen? Om vi säger nu att man verkligen kan säga åt då skolan att ja, men ni har en skyldighet att extra anpassa eller göra en pedagogisk kartläggning. Alltså hur är gången? Ja, men alltså egentligen det första som man som lärare gör, det är ju att titta liksom, om jag har ett barn som jag ser inte fungerar, som inte ofta är för att den inte är nöjd. Och hur då tycker jag, tänker så här, okej, när är barnet nöjd? När fungerar barnet? Nej, men den fungerar jättebra på de lektionerna, men inte på de lektionerna. Då brukar jag titta så här, okej, vad är det som gör att det här barnet fungerar i det här klassrummet med mig till exempel, eller med bildläraren, men inte med musikläraren, eller... Då får man titta liksom på olika, då får man samla ihop det som funkar. Och så får man samla lärarkollegorna och säga så här, okej, det här ser vi fungerar. Kan vi applicera, kan vi göra på det här sättet även i de andra klassrummen? Och det är ju, man börjar med att göra så. Det kan handla till exempel om att man har någon som alltid blir knuffad på i kapprummet. Enklaste sättet då, det är ju att flytta dens krok. Liksom. Ja, eller att man har någon som jag sa, som behöver sitta längst bak och inte längst fram. Alltså, sådana enkla saker. Är ett barn som inte fungerar, då måste man också titta på vad är det som funkar. Inte vad som inte funkar. Alltså, men den där krok, eller nu kanske kroken inte var något bra exempel, men det här med placering i klassrummet, eller ja, det är extra anpassningar. Och det är någonting som läraren egentligen ska göra. Ja, egentligen är det bara att se till barnets bästa. Det behöver egentligen, man kan kalla det för anpassningar, men egentligen är det ju bara att se vad varje barn behöver. Alltså, ja, men exakt. Ja. Och sen jag skulle vilja fråga en sak. Jag har hört, det kan ju vara fel, men jag tänker att man kan göra orosanmälan istället för att man inte vill ta ansvar för barnet där. Alltså man gör en orosanmälan till socialtjänsten och sen så flyttas barnet till en annan kommun. Liksom. Du menar lärare? Men så nej, alltså... Ja, just det. Skolan gör en orosanmälan då till socialtjänsten kanske att det är föräldern som har något problem och inte barnet. Liksom. Och då flyttas det barnet till en annan kommun. Så blir ju liksom kommunen av med det problemet. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår. Men det är förfärligt. Jag är inte insatt i just sådana saker. Jag har ju varit med om att skolan har behövt att göra orosanmälningar. Men det har inte... Jag är inte så in, alltså faktum är att jag har inte varit med så många gånger på sådana saker. Sen har jag försökt. Det tycker jag är viktigt att man kan göra, alltså, men man ska inte sätta det liksom att inte göra. Nej, men när det behövs. Och då har det varit barn som har farit illa. Liksom, så. Det har ju också varit så här viktigt att poängtera att när skolan gör en orosanmälan, då är ju inte det någonting som skolan säger, det här är sant, det barnet har sagt, eller det här är sant eller så, utan man lämnar ju över det här till, som man hoppas då, professionell personal som kan hantera det här. Så skolan gör ju bara anmäler ju en oro. Liksom. Ja, så det måste man ha med sig. Sen är inte jag så jättebra. Det där är du bättre på, Susanne, med orosanmälningar och var det landar och sådana saker. Ja, men det är ju, jag håller med, jag förstår Madeleine Grimstedt här, vad du lite grann kanske tänker på. För min erfarenhet är också att det är en frustration faktiskt hos mig som jobbar som skolkurator också. Att barn som då har ett beteende som upplevs som problematiskt i skolan. Att det är... Hade man haft dig som lärare så tror jag att då hade det löst sig. Men det är väldigt så där personbundet det här. Att jag tror inte att det är alla som tänker i de här lösningsfokuserade banorna som du gör, Lisette. Och att det då blir eskalera problematiken och sen till slut så blir det orosanmälningar. Nu har jag aldrig hört talas om, det är ju då om föräldrarna väljer att flytta kommun. Men idag är det ju så enligt lag att då följer det här. Man släpper ju inte bara, om man har gjort, eller i alla fall om man har inlett en utredning på socialtjänsten. Så följer det med även om man byter kommun. Men det där är ju svårt. Alltså. Det är ju, men jag tänker så här att precis som vi börjar närma oss slutet faktiskt på det här barnsnacket. Och jag tänker att det som är verkligen hoppingivande utifrån det vi har lärt oss av dig idag. Det är ju att med de här digitala verktygen som du har haft vänligheten att dela mer av här. Och med alla, jag ser fram emot själv och titta på de här apparna och så vidare. Absolut. Och bilder. Och, ja, jag känner så här att det finns ju så mycket som jag tänker,
vi har en son och han går i skolan och nu än så länge så har han inga problem. Men det är som du säger, Lisa, det spelar ingen roll att han inte har problem, för han kommer tycka att det är mycket roligare. Jag ska ta fram de här, det ska jag göra ikväll nu, de här gubbarna. Jag brukar köra höjdpunkt och bottennapp vid nattning och fråga Kvinte som han heter, höjdpunkt och bottennapp, älskling, hur har det varit idag? Bottennapp, vad, det är något tråkigt kanske då, eller att han är ledsen eller någonting, och höjdpunkt. Men då kan det vara så himla bra, det använder jag för sig som skolklart, de här bilderna som på Brottsoffermyndigheten. Så jag tänker att vi som föräldrar, vuxna, mormor, farmor, farfar, allt vad vi nu är, vi kan ju använda de här hjälpmedlen hemma. För vissa är ju gratis också. Ja, gud ja. Och det finns faktiskt en tjänst som heter pappunet.net. Vad heter det, sa du? Pappunet, P-A-P. Det är en finsk hemsida som har väldigt, väldigt bra bildstöd. Väldigt enkla bilder, alltså rena bilder. Så för kan du bokstavera en gång till? P-U... Papunet, P-A-P-U-N-E-T. Aha, okay. Papunet. Ja. Där finns det jättebra bilder för, alltså som är väldigt rena och enkla. För det är också en sak att barn behöver ibland rena bilder, inte så mycket färg och att det händer grejer, rena konkreta bilder. Som man du kan sa det, förlåt, så, du tror jag behöver lite specialanpassning här. Liksom. Så papunet.se. Nej, .net. Ja, du ser nu. Pappunet.net tror jag. Nu skriver jag det i chatten till alla så ni ser där om ni... Så där kan man hitta bra bilder om man vill liksom förbereda, som jag visat det här, att man ska åka på utflykt eller man ska göra ett system eller så. För det har jag glömt att lägga in i presentation, så det kan vara en bra grej. Nu känner jag, Madeleine, att jag hade så bra svar på dina frågor där om orosanmälningar, men jag är inte så jätteinsatt. Nej, det är ingen fara. Nej, men jag bara tar ett exempel. Alltså, jag har själv förlorat vården om min dotter. Jag förstår. Eller egentligen mina två barn. Men det var just för att de sa att jag hade letat fel på mitt barn då, som har de här svårigheterna både motoriskt och bötan, liksom. Så att jag försöker se om det kan vara något annat som har gjort att hon har flyttat henne från mig, liksom. För det fanns ju liksom ingen grund riktigt. Hon har ju haft det jättejobbigt, hon fick ju ingen hjälp sen när hon kom till den andra skolan, för pappan hade då blivit hotad av socialtjänsten att han fick inte se att hon hade svårigheter. Så därför så släppte de, började nästan gråta, så släppte de henne helt liksom, och jag fick inte göra någonting då, så att jag stod liksom utanför och bara hallå, det är något, hon behöver mer hjälp liksom. Jag förstår, jag tror därför så blev jag lite, det var jobbigt liksom, att, men jag har dessvärre hört att, jag säger inte att det är jättevanligt, men att det kan vara så att skolorna istället för att ta tag i problemet då, alltså göra en orosanmälan och kanske få bort dem från kommunen. Jag tänker också med ekonomiskt liksom, för att ett barn kostar ju lite mer pengar då om de har svårigheter, så ska det inte behöva vara liksom. Nej, så. Jag har inte varit med om det, men det förekommer säkert, men jag tror faktiskt, om jag ska liksom ändå, alla lärare som jag känner vill barnens bästa. Jag har jobbat, fantastiskt att du verkligen tänker så. Jag har ju faktiskt jobbat med några pedagoger några få som jag inte tycker ska jobba som pedagoger på skola, som jag var väldigt kort på. Men de flesta som jag jobbar med idag, alla liksom lärare i Solna stad, alla mina gamla kollegor, är fantastiska människor och de vill barnen väl, och de flesta. Så att fantastiskt. Ja, det är faktiskt härligt. Men så finns det såklart sådana situationer som du har hamnat i, och det är super super tråkigt. Så. Jo. Nej, men jag tänker att det är ju så att det är tufft att vara förälder, kan det vara i vissa lägen, och det händer mycket saker, och det här som du beskriver, Madeleine Grimstedt, som du har varit med om, jag känner ju väl till det är fruktansvärt. Jag vill ändå säga att det här har känts väldigt, väldigt, väldigt inspirerande, och för mig också, både som framförallt som mamma, men också som skolkurator, för jag tänker, det här kommer jag kunna få användning av. Och jag tänker att, precis, nu lämnar Madeleine, skriver du. Precis. Nej, men jag tycker att det här har varit en fantastisk kväll, och jag tänker att jag vill tacka dig, Lisette, för att du tog dig tiden för det här fantastiska, och du har delat med dig av din kunskap med dina med den här dino, som jag kallar det, dinosången.
Och vilken fantastisk lärare måste jag lägga till. Gud, bra att du ser alla barn. Liksom. Ja, det är helt fantastiskt. Försöker. Det gör vi. Det försöker. Ja, men det är fantastiskt. Och nu som sagt var så hörde ni, var, eller ni som inte var med från början där. Lisette säger det att hon så frikostigt kommer dela med sig och mejla till mig. Så att jag ska försöka. Och Lisette, jag tänker att jag lägger ut på Facebook om det är okej i våran grupp. Men för er som vill då så kan ni höra av er via Messenger på Facebook om ni vill ha, eller på direktmeddelande på Insta där. Så jag tänker att det här faktiskt får bli kvällens sista ord. Och jag tycker att vi ger alla ni som kan unmute er, får ge Lisette Pålsson-Sälling en stor applåd. En jätteapplåd. Ja, tack snälla. Jag är jätteglad att jag fick vara med, och kan jag vara till hjälp på något sätt och bidra till att barn får det bättre, så gör jag gärna det. Det har du gjort nu, kan jag säga. Vi är jättetacksamma. Och som sagt, ni som har varit med tidigare vet om att det här spelas in och det läggs ut på YouTube, på barns YouTube-kanal. Så det kommer gå att se där och titta på. Och nu kommer det vara så att jag kommer stänga mötet, och då försvinner vi ju lite abrupt. Det är lite konstigt jämfört med när vi är i riktiga livet. Det blir lite konstigt. Men jag gör så i alla fall och önskar er alla en jättetrevlig fortsatt kväll. Och så syns vi. Hoppas jag på kanske nästa barns nu. Ja, tack så hemskt mycket allihopa. Hej då allihopa. Hej då allihopa. Ha en trevlig kväll. Detsamma. Hej. Hej.